kväll i Monte Carlo. Vi befinner oss nere i hamnen bland de små subtila kryssarna. Bakom pågår en fest här på en Cayman Island-flaggad liten båträckare. Ska se om vi kanske kan få komma in och göra lite exklusivt inifrån reportage. Häng med. Det blev inget av med det. Elin ångrade sig i sista stund och tyckte att båten var aningen för liten. Därför så tänkte vi ge oss ut på jakt efter en lite större båt och kanske tillbringa kvällen på. Vad säger som att ta en liten tur här längs kajen och se vad vi kan hitta? Hade jag stått här några timmar tidigare så hade det blivit lite småjobbigt. Vi står nu mitt på startsträckan här för GP i Monte Carlo. Bakom mig lite snett upp till höger så har vi paddocken där alla vill hänga och hänger som är någonting här nere i Monte Carlo. Där alltså förarna byter om och piffar upp sina bilar och så vidare. På solbilsskärmen ser vi vad som hände tidigare idag. Det regnade. Det gör det inte nu längre och det är vi glada för. Så vidare i den monegaskiska natten. Vi hörs. Det var ett tag sedan vi såg dem sist, men vi har lyckats lokalisera dem igen. Våra svenska Formula Onas chicks här. Vi ska börja med att fråga Katja hur tiden har förflutit sedan vi såg sist. Vad har ni gjort? Ja, vi har gjort jättemånga grejer. Vi har klättrat upp i bergen. Vi har dansat. Vi har åkt skidor. Alltså allt möjligt. Har ni åkt skidor? Nej. Det var waterski. Waterski, lite annat än skidåkning. Men Rebecca, vad var roligast då? Bergsklättringen, det var jättekul. Verkligen. Hur högt kom ni? Riktigt högt, 300 meter rakt ner. Rakt ner? Ja. Mina, om vi sansar oss lite, hur har den här dagen sett ut då? Idag var vi där vid pitlinen med förarna och hälsade på och gjorde lite reklam för Red Bull. Och så var vi i bilarna och sen så kollade vi på racet när Räikkönen åkte rakt in i väggen. Det var roligt. Inte för honom, han grät. Men du skrattade. Nej. Med det så lämnar vi från plattformen för tillfället och fortsätter dokumentera den här natten fast om möjligt i annan form.